Hej på er och välkomna till GTA 4 faktiskt. Och jävlar vad han är, vad heter han? Roman pratar då. Hörrni, det är GTA 4 10 år senare. Det är faktiskt 10 år sedan det här spelet släpptes. Så nu jäklar, tänkte att vi ska köra det. Och kontrollerna i det här, alltså hur man styr bil i det här spelet, är så konstigt, det kommer jag ihåg. Och jag fick faktiskt den här idén av en annan YouTuber som kallade sig för Call Me Kevin. Alltså en riktigt stor kanal som spelar så här 10 år gamla spel. Så tänkte jag att det vill vi också göra. Nu kanske inte ni förstår någonting här, men det är för att mitt inspelningsprogram avslutar inspelningen mitt i helt plötsligt utan att säga till. Jag ringer och varnar Roman. Oj oj. You better get out of there. All right, I'm coming. Skynda. Skynda Roman, spring. Handhållningen. Åh nej. Det skulle komma böka, ja. Alltså den svänger så långsamt. Nu ska vi komma ifrån dem alltså. Kom igen nu. Åh, kör mot rött. Åh nej. Åh. Alltså man svänger så... Alltså, åh. Hur man svänger det här spelet är så skumt. Kom igen nu. Vi måste fly. Åh nej, de är bakom oss. Ah! Alltså sluta prata ryska och åk. Det är jättesvårt att svänga i det spelet. Oj, han såg arg ut med sin där pinne. Kom igen nu. Oh, alltså jag håller full sväng, men den bara nope. Jag ska vara jättetrög på att svänga. Det där var helt okej, snyggt faktiskt. Ja, men alltså jag har bråttom här. Vi blir av med dem, skönt. Premium quality like mine. What? See you later, cousin. Vad ska vi göra nu då? Jag vet inte. Jag har inget uppdrag just nu. Så jag får väl åka runt som en galning då. Och hoppas på att inspelningsprogrammet inte hakar upp sen. Ah! Jesus! Jesus! Vad gjorde du? Det var du! Det var du som gjorde det! Kom hit! Det var ditt fel, eller hur? Det var du som gjorde att du krockade och ramlade ut ur bilen. Kom tillbaka! Kom tillbaka, gubbe! Du ska stryk! Ha! Ta hans pengar. Åh, oj, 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 oj. Se upp, se upp! Åh, oh, ho, ho, ho! Jäklar vad han flög! Jesus! Oj. Nej! Aj. Slå ner han. Oj. Det är inte bra alltså. He was going to stab me. Now he's going to kill you. Fuck him. Look at this mess. Screwed again. You want to know why I'm not living in a nice condo, banging for women? It's because of shit like this. Assholes, threatening me. Shut up. Han vill inte höra på honom. Mallory. Hey, beautiful. Yeah, great. Listen, I'm having a bit of a problem at the office. I can't do it. Nico can do it. Huh? And what? Well, why would you want me then? Well, screw you then. Så kan man inte säga att det är en flickvän. Can you do me a favor? Mallory needs a lift. Can you go pick her up at the Hope Beach subway station? Yeah. Take the cab. She's got a friend with her. Maybe someone you can date. Fuck you. No, man, look at this crap. My computer and everything. Nå, hans lilla dataskärm. Den såg ut att vara lite gammeldags ändå så. Det är väl lika bra att han skaffar en ny, känner jag. Okej, nu ska vi till Subway Station. Oj, vad långt då. Jag hoppas inte att ni ska ge.
Hallå, kom då. Jäkla tid det tog innan de hörde. Hey Nico, thanks for coming. Hey Nico. Mom would find some excuse not to turn up. This is Michelle. Hello Michelle. How are you? My place is. Varför sitter hon ifrån? Det var jättekonstigt. Okej. Okay. Oh. Oh, kolla, alla huvuden bara whip. How you finding America, Nico? Not exactly what I expected. Nej. Vi kan ta den här vägen. Det är bra. Åh. Come on you guys. Take a number, Nico. I'd like to see you again, Nico. You look like a kind of guy I want to get to know. Ja, men va? Prata i två sekunder. Men jag försöker inte göra det. Så, ut med min bil. Jag vet inte om jag att göra. Hej då. Ha det bra. Och så är det massa blod på bilen. Ja, oh, det här spelet är underbart. Jag älskar det här spelet. Vi ska köpa lite nya kläder. Åh! Oh! Det här blir en perfekt parkering. Ni såg ingenting. Akta på dig. Damen, du som jobbar här. Jag vill bara säga en sak. Din butik är sämst. Ni har jättefula kläder. Ja, där hör du. Jättefula kläder. Hjälp mig hitta kläder nu istället. Hitta mörka jeans åt mig. Har ni mörka jeans här? Det där är ju inte mörka jeans. Ser du dåligt? Ja, men och då går du lägger. Jag har shoppen sig sådär med Indier. Det var ju jättetråkigt. Jag måste hämta dem. Måste jag ju omhämta därifrån bara för att hon som jobbar i butiken snubblade lite. Ja, fan. Se upp, här kommer en dåre. Se upp. Kom då! Alla tappar sina saker. Alltså så jävla dumt. They ask you how you are and you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. I live on Rotterdam Hill up on Mohawk Avenue. Ja, det gör du säkert. Oj! Ja. Alltså ni får ju akta er när jag gör en utsväng, förstår ni väl? Ja, men akta då! Alltså det här är ju körfält. Ni får inte gå i körfältet. Och det är ju both like each other. Jag har aldrig ens träffat den här kvinnan. Eller jag har gjort det en gång tidigare, jag kommer på. Hej då! Jag vill inte prata med er. Alltså, så är blodiga bilen. Det är helt underbart. Så jäkla bra. Damen i butiken, nu kommer jag igen. Alltså. Bromsarna på den här bilen. De håller inte, alltså. Akta, jag ska in här. Se upp. Jaha, köp kläder. Då ska jag göra det. Jag gillar att det är exakt lika, att exakt Nikos jacka hänger där med tröjan under också. Kan man ha någon ohätt? Jag vill testa någon keps. Det måste vara någon ryssmössa. Oh! Vad finns det då? Ja, men du är ju så långsam. Åh, den var också cool. Kom igen, byt lite snabbare. Alltså, du är så långsam. Nej, den här blir det. Den blir det helt klart. Den tar vi. Det här är ju skitsnyggt. Så jävla cool han blir. Okej, det där blir jättebra. Så jävla cool. Hörrni, vill ni se fler sådana här GTA 4-avsnitt så får ni jättegärna dra en like och kommentera också. Kom ihåg det. Romanskassen. How's it going? Alltså. Jag är på väg. Ah! Ja, jag är redan här. Vad händer nu då? Nej. Måste jag åka och hjälpa honom nu istället? Ja, okej, okay, vi får åka och hjälpa Rome först. Så snyggt! Nej, men vad gör du? Alltså, nu förstörde han med jättesnygga kurvtagning där. Vilket jäkla pucko. Alltså, jag älskar hans mössa. Åh nej. Jag tror jag sätter mig i bilen igen. Det känns lite säkrare. Hej, hej. Hej, hej! Nej, nej.
Nej. Forgive me, I'm sorry. I'm sorry. Det här är underbart spel. Oh, sorry Roman. Han tålde stryktiden. Okej, Roman, nu får du resa dig upp här. Ja. If one more of these gangsters tries to... Oh nej. Speaking of shitheads, here's Darden. Come on, my car is over there. Let's get him. Vi måste efter honom. Nej, min bil är borta. Jag springer. Åh. Kom igen, Roman, skynda då. Alltså kom då, Roman, det är bråttom. Alltså kan du sluta prata då, men du är så jobbig. Sluta komma med dåliga ursäkter, det är ditt fel att du sitter i den sits du sitter i. Oh! Vad hände? What? Min bil. Den var flög åt skogen. Okej, okay, det blir lite drift här. Nej, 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 som i The Crew. Nej, okej, okay, det var inte riktigt lika coolt som i The Crew, men det kunde ha varit det. Du förstör mitt liv. Ja, men akta då. Vad är det för människor som bor i nästan? Oh, här är han. Åkte han upp hit? Åh, nej, jag tror inte vi kan. Okej, okay, Nico. Nej! Spring! Spring, Nico! Oh, Jesus. Nu jäklar ska jag nästan snubben få stryk. Då ska jag ta hans vapen. Hoppas jag. Jag för mig att man får hans kniv. Här är du snubben. Är det to disarm? What? Hej då! Nej! Åh, herregud. Alltså, vad är det som händer? Jag orkar inte. Alltså, vilken fin parkering jag gjorde. Han sitter bara kvar och väntar. Alltså, hela bilen är förstörd. Akta! Oh. Alltså, min bil mår inte bra. Fick jag ett sms av Michelle? Oh nej, just det. Jag glömde bort henne. Whoops! Hej då Michelle! Hej då, the love of my life, typ. Alltså, hans bil, han var skitsur på mig. Men hörni, jag tror vi bryter där för idag. Tack så hemskt mycket för att ni tittar på den här videon. Vill ni se mer GTA 4 får ni jättegärna dra en like på den här videon. Kommentera vad ni vill att jag ska hitta på här. Alltså ni ser min assnygga ryssmössa. Den är ju jättesnygg. Kan jag ta ner kniven? Jag vet inte hur det är så. Ja. Tack så mycket för att ni tittade. Så ses vi förhoppningsvis i nästa video. Ha det gött nu. Hej då!